Jag är lite känslig för quinoa. Så... Där, nu är vi tillbaka här i myshålet eller våran hytt, så att, nu ska jag visa en sak här. Titta vilken fin fruktsallad jag har gjort. Eller hur? Ja, är den inte fin jag har gjort, älskling? Ja, du gjorde ju mycket med mobilen i alla fall. Vad menar du? Om du gjorde fruktsalladen, var det i den då? Det kan ju du ta och berätta. Ja, men i alla fall... Lilla älsklingen gjorde det här, det var inte jag faktiskt. Jag fick krypa till korset, men jag försökte bara låtsas vara en duktig pojkvän och plocka lite pojkvänspoäng till er. Helt ekologiskt, allt. Det är äpple, kiwi, banan, apelsin och så här råa kakor. Är burken ekologisk, va? Va? Nej, va? Nej, va? Kanske inte burken, nej. Men det är återanvänt. Det är inte allt ekologiskt. Det är återanvänt, så... Det är gamla så här soppburkar vi har. Ja, men vad tog med oss. För det är bra att spara, alltså, istället för att slänga dem eller återvinna dem först, kan man återvinna dem sen. Så har man det smart. Fruktsalladsskål. Ja, fruktsalladsskål helt enkelt. Eller när du möter en överväldigande motståndare. Det vanligaste sättet att tolka Darwins teorier är att det är starkaste som överlever. Men den tolkningen är egentligen en missuppfattning. God morgon! God morgon! Snart är vi framme! Juhu! Där, vad har du hittat? Mer fruktsallad. Fruktsallad? Ska vi doppa mackan i fruktsallad? Ja. Härligt, de kunde fixa mer. Yes, mat. Gäller att äta tillräckligt, eller hur? Mm-hmm. Aldrig ha en hämning här. Vi älskar att äta. Vad ska vi nu? Vi är på City Spa. Mm. Okay. Jag såg sjukt mysigt ut, eller vad säger du? Ja, väldigt mysigt. Kolla poolen. Oh, så nice. Steambastu, hammambastu och sen var det vanlig finsk bastu. Mm, det blir sjukt nice där. Alltså otroligt fint uppsatt och... Ja. Fantastiskt. Så, måste vi se. Ja, verkligen. Poolen, det är ganska varm pool faktiskt. Jag doppade fötterna. Ja. Tycker det är fint att ha fågelboet. Och sen såna här fina privata små man kan sitta i. Ganska fint att ha fågelboet där borta. Och sen har vi poolen här, grymt som helst. Massa fina orkidéer. Det är sjukt nice. Det är så härligt ljus med sådana här blåa vatten. Ja. Thank you.
Ja, när vi var och njutit på spat, det var riktigt nice spat och härligt, men lite farligt också. Halkade lite grann där när jag skulle fota med grej, så druttade rätt på arslet och nu har jag ett rätt streck på arslet, så det vet ni. Mm. Och sen kollade vi fel på tiden, för ena klockan, vi trodde den var 3 och sen var det bara 2, så nu har vi en extra timme. Ja, fått en bonustimme egentligen, ja. Så nu ska vi ut och utforska, eller vad säger du? Ja, hitta någonting att äta nu. En vegansk restaurang. Yes, Mellen har hittat på Google någon intressant, eller Very Happy Cow, hittat någon intressant vegansk restaurang. Så nu ska vi på ett vis snart där. Det blåser lite kallt. Ja. Men väldigt fint här, alltså riktigt härliga byggnader och ja, det är riktigt mysigt här i Gamla stan. Ja, det är jättevackert. Hej. Söt du var. Ja. Sådär, nu har maten kommit och vad har vi beställt för något? Så det är något quinoa och sötpotatis och sånt på, och sen är det spicy tofu och sen är det ananasring ser det ut som, och sen är det något kokosnöt och tomatsås tror jag. Mm. Och sen är det en lins- och grönsakssoppa och bröd. Jag är lite känslig för quinoa så jag tog med vildris ser det ut som. Det ser ju sjukt gott ut där. Det är så gott. Smaka soppan. Så där är det dags att hugga in på den här kreationen. Och här är salt, men det är spännande. Ta lite ris och lite tofu. Jättegott. Det är som någon indisk curryvariant nästan. Passar perfekt med en starkare kryddstärka. Tofen, det var en riktigt härlig kombination. Väldigt så här indisk nästan. Ganska mycket chili som smäller på, sjukt gott. Mm. Vad får den i betyg? I alla fall 7 av 10 skulle jag räcka att säga. Mm, låter gott. Tack så mycket. Ja, vad ska man säga om det där? Det där var otroligt sjukt gott. Ja, alltså soppan var den var okej. Men jag tycker i alla fall huvudrätten, alltså, gud vad gott. Om ni åker resan, måste ni gå till den restaurangen. Absolut, alltså det är så sjukt, sjukt gott. Det påminner nästan alltså, lika väl, det känns så här hemlagat, vällagat. På ett riktigt gott sätt när de sätter kärlek i maten. Nästan påminner om då vi åt på Moxa restaurang i Bali. Mm, och sen var det nog snäppet godare. Alltså. Ja. Mer, alltså mer på större portion i alla fall. Ja, och brödet var jättegott till. Mm. Mm. Så som sagt, gå hit om ni åker till Tallinn här, vill vi är. Ja, Tallinn. Det är så sjukt gott. Mm. Så nu är det dags att hitta en affär och ta sig tillbaka till båten. Snart dags att gå i land och vi har inte filmat så mycket under resans gång och tillbaka, för vi har väl ungefär gjort detsamma. Det har väl inte skett så mycket, vi har varit ganska trötta, eller vad säger du? Ja, det var
efter man har spat, badat och ätit gott och gått runt, så man var ganska trötta, så vi tog, chillade väl lite och sådär och fick tax-free och lite sånt där. Mm. Sen nu på morgonen var vi åt frukost och... Det var väl inte så mycket annat än detsamma, eller? Åh, oh, kolla vilken cool båt! Wow, kan du se den? Grymt! Ja, och efter frukost så gick vi och la oss i sängen igen. Och... Ja, mest slappat. Mm. Och nu har vi packat ihop alla våra grejer. Mm. Så nu är det snart dags att gå i land. Men gillar ni den här videon så tryck på like. Och vill ni se mer resevideos från oss? Vi har ju haft många på MT World, vår engelska kanal. Men vi tänkte kanske om ni vill att vi gör fler svenska sådana. Men då måste ni trycka på like-knappen. Då vet vi att, det är ifall ni vill se fler resevideos. Mm. Med det sagt önskar vi er en fantastisk dag. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Hej då!